Ska vi ha värmen på eller? Den här. Han för immans skull. Ja. Kanske vi ska ha det. Fan, nu är det ju dags hörde. 30 kvar. Steppa upp här. Nästan glömt hur man gör för fan. Det är väl R5-knappen. Ja. Och sen är det här. Kör! 50, höger 5, 120. Höger 6, 120. Litet krön, 120. Öppen vänster 1 i vägfäll. Öppen vänster 1 i vägfäll. 120 kvar. Ja, där. 250. Ja, vad ovant. Höger 4 plus, ner över krön 80. Plus i vägfäll. Här. 250. Vänster 5 nyper något över litet krön förbi vägfäll. 120. Vänster 5 minus över litet krön. 120. Vänster 5 minus över krön. 100. Höger 5 minus. 80. Varning. Sen vänster 3 över krön. Sen vänster 3 över krön här. 180. Krön 150. Krön 300. Sen öppen höger 1 i vägskäl. Över krön. 4 plus 150. Håll vänster vid litet krön till höger 4 plus 180. Vänster 3 plus smalt 120. Höger 5 till vänster 4 minus 80. Höger 5 minus lång nyper 30. Vänster 5 minus halvlång upp till litet krön 150. Vänster 6 över krön 150. Höger 6 över litet krön till vänster 6 250. Höger 4 plus 50. Vänster 4 plus 100. Höger 5, 250. Pass på, öppen höger 1 plus. Nyper upp. Nyper upp. Vänster 3 plus. Öppnar lång. 3 plus, öppnar lång här 30. Stubber hårnål höger plus. Hårnål höger plus här. 40. Jävlar. Vänster 3 plus, halvlång nyper smalt. Halvlång nyper smalt, så kommer höger 3, 40. Höger 3 här, vänster 3 plus nyper här, 80. Där uppe vänster 1 här uppe, uppe vänster 1. 80. Höger 2 plus 60. Vänster 4 plus 60. Sprätt omgående höger 3 minus. Sprättet här omgående höger 3 minus. 40. Vänster 4 plus 50. Höger 6 60. Och höger 5 över krön till vänster 4 plus över krön. Vänster 4 plus över krön direkt. 50. Krön 150. Vänster 4 ner till höger 4 plus. Nyper 2 plus. Kommer höger 2, nyper 2 plus här. Direkt, pass på. 100. Ah,
Så kört. Vänster 4. Nyper 1 i vägskäl. Lucka ner. Nyper 1. Lucka ner. Här, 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 här. Höger 4. 50. Vänster 6. 120. Vänster 6. Över krön. 150. Vänster 4. Minus halvlång. Nyper 2 minus. Halvlång. Nyper 2 minus här. 40. Oli. Vänster 4 plus över krönt 50. Vänster 4 över sprätt här, 150. Jävla skit, hur kom den här jävla? Höger 2 plus till krön 100. Fan, kör inte ut med. Krön ner 50. Vänster 4 plus ner till höger 1 i vägskäl. Ja, nu har vi tappat tid här. Ja. Höger 1 i vägskäl. 60. Höger 6 över krön 60. Vänster 3 minus halvlång nyper här. Till kort höger 2 plus. 40. Höger 2 plus här 40. Vänster 4 minus 60. Och höger 4 nyper 1 i vägskäl. 4 som nyper 1. Nyper 1 här. 60. Lite krön 400. Höger 5 minus 150. Lite krön 60. Sen vänster 4 plus halvlång. 4 plus halvlång. Lite krön 80. Höger 4 plus 350. Vänster 5 över krön 100. Vänster 5 minus 120. Höger 5 över litet krön 200. Så är det 5, ja. Ja, 200. Så det är krön 150. Vänster 6, 350. Så det är osynlig vänster 5 minus över litet krön förbi vägskäl 80. 5 minus. Ja, förbi vägskäl här 80. Och vänster 6 till höger 6. 750. 750. Höger 5 minus 150. Höger 5 minus 150. Vänster 5 minus upp till krön. Varning 80. Tvärhornhåll höger i vägskäl. 80 kvar här. Så är det tvärhornhåll höger i vägskäl. Här, här, här. Tvärhornhåll höger. Upp 80. Vänster 4 plus. Upp till vänster 5. Krön 200. Lyft 120 här. Vänster 6 till krön. 120. 6 här. Ja, 120. Och höger 5 minus över krön. Upp 150. Vänster 6 till höger 6 över krön. 200. Höger 6. Varning ner över lyft. Varning ner över lyft. 150. Vänster 4 plus till litet krön. 250. Fyra minus 100. Höger 4 över krön öppnar halvlång och nyper 3 plus upp. Halvlång nyper 3 plus upp. Till krön 120. Krön till vänster 4 minus halvlång nyper 60. Höger 2 plus. Nyper 2 plus? Nej, han kommer sen här. 60 kvar. Här är höger 2 plusen. Här. 150. Höger 4 plus. Höger 4 plus här. Nyper över krön. 100. Sen vänster 4. 80. Vänster 4. Minus 80. Vänster 5. Minus 40. Höger 5 minus över lyft här. 60. Höger 2 minus ner. 2 minus ner. 80.
Höger 5 minus, ner till öppen vänster 1 plus. Pass på, öppen vänster 1 plus. Fan, men det skjuter på ner. Ja. Vänster 3 halv lång, nyper 2 plus här. Öppnar lång. 80. Höger 4 öppnar. XX lång, över krön 50. Vänster 5 ner 30. Vänster 2 plus. Kommer vänster 2 plus. Här. 50. Vänster 5 minus ner smalt 100. Vänster 5 minus här 200. Höger 5, 80. Vänster 5 över litet krön, 180. Ah, vad det skutsar. Litet krön, höger 5, 60. Vänster 5 minus över krön, ner 30. Hornhåll höger plus, förbi vägskäl. Hornhåll höger plus. Här nere. Här. 5 minus över krön 30, höger 3 här, 30, vänster 5 till höger 5 minus, till vänster 5 över krön 100, olje, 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 höger 5, kinks, 300, han var svår han är. Vänster 5 över lite krön, nyper något, 100, krön här, vänster 4, 120. Det är litet krön, 180. Vänster 6 är väl litet krön, 80. Höger 4 minus här, 400. Höger, han då. Höger 5 plus, 450. Han är för bred bil, ja. Sen höger 4 plus, smalt över litet krön. 4 plus, smalt över litet krön. 300. Höger 5 till lyft 40, pass på. Vänster 3 plus över krön. Plus. Här. 80. Höger 3 förbi hus. 120. Krön 40. Vänster 4. 80. Där är lyft. 150. Vänster 4 plus. Halvlång här över krön. 200. Höger 4 minus över krön 60. Vänster 4 plus över gupp till höger 5 minus upp. Lång över krön 40. Litet krön omgående. Vänster 2 över gupp. Pass på. Vänster 2 över gupp. Här. 40. Nej, 2 var det. Höger 5 minus över krön 100. Det är kort vänster 5. 80 och hårnål vänster här. Hårnål vänster. 3 kilometer kvar. Höger 2 här, 80. Höger 4 plus 80. Vänster 4 halvlång, nyper något 30. Så kommer höger 2 plus. Höger 2 plus. 60. Litet krön till vänster 2 minus. Öppnar över krön. 2 minus öppnar. 30. Vänster 4 minus, 120. Höger 4 plus, lång, 60. Vänster 3 minus, här kommer höger 4. Nyper minus ner över krön. Olé, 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 olé. Nyper minus över krön här. Vänster 5, 50. Vänster 5 till höger 5, 80. Höger 5, 80. Vänster 5 över litet krön 60. Höger 5 över litet krön 50. Pass på. Vänster 4 plus ner över krön 40. Så kommer höger 2 minus halvlångad. Halv minus 2. 50.
35 minus över krön 30, så höger 3 plus här. 100. Litet krön. Vänster 5 minus, halvlång 60. Höger 5 minus, 150. Höger 5 minus till vänster 4 öppnar över krön. 100. Höger 5 plus, 150. Höger 5 minus till vänster 5, 120. Vänster 5 nyper minus, 200. Vänster 6, ner över krön, 120. Det är bra. Vi syn på den jävla biljäveln då. Ja,